Jag vill bara ge er en till nyhet innan jag går och lägger mig. Som jag har insomnia och ångest nu som jag inte får min ångestdämpade medicin och så vidare och så vidare. Men jag har skapat en OnlyFans och den kommer jag använda också. Så tack Tarotbloggen, tack Emily Bumby, tack allihopa som gjorde mig någorlunda känd på TikTok här, även om det är hat, kärlek eller hat. Men det kommer ändå in trots mellan 2, 4, 6, 8, nästan upp till 1000 personer på min live varje gång jag går live. Så tack för pengarna. Men då ska jag bara verifiera mitt konto så kommer jag bara sätta igång. Och då kommer jag även på liven sen när jag blir upplockad från liven och kunna live igen. Promota vad jag heter på OnlyFans. Så nu vet ni. Ni som vill se lite mer av mig. Vilket jag inte tror att det är så många som vill jag. Eftersom jag ser ut som ett troll. Men försöka kan man ju. Men jag har i alla fall skapat en OnlyFans. Och jag kommer att använda den fullt ut. Det ska ni veta. Så vill ni se mer av mig så vet ni att det kommer en OnlyFans. Username. På liven på onsdag natt. På måndag natt menar jag. Så då hörs vi där. Så får vi se. Om någon är intresserad eller inte. Är det ingen som är intresserad. Så är det bara att jag tar bort kontot. Alltså om det fanns. Men jag kommer försöka fullt ut. Jag kommer inte ge mig första taget. Så är det någon som vill se mer av det här. Ni ser inte så mycket. Men jag har mycket att ge. Tror mig. Leverantörskompaniet.